Marcus Fornell står här efter sin andra träning med Almtuna. Nyförvärv från Kiruna som går in direkt i laget imorgon och gör sin första match mot Västerås på bortaplan. Mm. Hur har det känts de här två första passen? Första passet igår var man väl lite sliten efter allt resande och sådär. Och var på is senast i onsdags eller torsdags och komma in här i måndags och få köra av resan och köra av kroppen lite. Så det var jätteskönt. Idag kändes det bra. Har väl lite kvar till min nivå, men det känns skitkul att vara här. Ja, och du har blivit beskriven av folk som en speedig och teknisk spelare. Hur skulle du, vad kommer du bidra med, skulle du säga? Jag kommer bidra med ganska mycket energi och gå in och med glädje. Glädje i laget och försöka göra det bästa jag kan på isen och bidra med det jag kan. Det är väl en, som du säger, en ganska bra fart på isen och gillar mycket puck och sådär. Men det är väl det jag ska bidra med. Ja, och på träningen så är det som att du körde med Viktor Ekar och Sebastian Selin. De ställer med imorgon. Mm. Ja, vi har väl inte tagit ut laget än, men det är de jag tränar med i två dagar här. Vi har bra kemi i femman och kan få det att funka imorgon också, så blir det skitkul. Ja, och anledningen till att du står med din klubba här i Bill är att du har en ökänd, som du sa, knopp. Mm. Mm. Du ser upp han lite snyggt där. Den där är ju inte liten nu. Nej, den har väl svarvats fram genom åren här och någonstans har man väl börjat med den lite 3-4 år sedan kanske, och nu har man hittat en ganska skön knopp här som du säger, den är nog känd över mestadels av Hockeysverige i alla fall. Skjuter man bättre med den, eller vad är anledningen? Anledningen är väl framförallt det, bättre skott, bättre känsla, bättre allt skulle jag vilja säga, extra allt. Härligt. Ja, och din bakgrund då? Du spelade i Linköping i junioråren och har gjort 7 SHL-matcher. Mm, mm. Hur kom det sig att du hamnade i Division 1 efter det? Stora anledningen var väl min kraftiga hjärnskakning som jag hade sista J20-året där med JVM-året. Och sådär, som jag var borta, jag tror det var 12-13 veckor som jag var borta och fick börja om på noll helt enkelt. Men nu känns det som att man är på väg tillbaka på sin maxkapacitet, absolut. Mm. Härligt. Och du var ju aktuell där för JVM-truppen i en stark årskull 94-erna med Filip Forsberg och bland annat. Hur måste ha varit tungt att åka på den skadan? Ja, självklart. Det var väl inte optimalt. Framförallt inte det året, men... Absolut, det var jättetungt för en själv och en riktig slag på käken. Nu har man hittat glädjen igen och hittat spelet igen, så att det är jättekul att vara här och absolut, det ska bli jättekul där. Och sen måste jag också fråga, du är ju från Huddinge, Stockholmskille, och har nu varit både i Mörrum och i Kiruna. Aha. Hur har det varit? Det har varit lärorikt. Jag flyttade redan som 16-åring till Linköping och därifrån till Blekinge och sen upp till Kiruna. Man har ett par mil i bagaget och det är kul att ha varit runt lite och lärt sig nya grejer lite överallt. Men är helt okej att vara lite närmare familjen i Stockholm? Ja, så är det. Även fast man inte vill bo hemma så är det skönt att ha dem nära. Ja. Härligt. Tack så mycket, Marcus. Lycka till. Tack så hemskt mycket.